Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Erkomi, kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OKQ8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport här och KMTI på Säterivägen i Karlstad. Vi har fått en innebandyprofil till här framför oss här, och det är Jonas Wiberg, välkommen. Tack så mycket. Berätta lite om dig själv, Jonas. Ja, kommer utifrån, från Stockholm, Södertälje från början. Flyttat runt lite i olika föreningar och känns som jag hittar rätt här i stan. Innebandyn, jag vet att hockeyn är ju stor i Södertälje, men varför blev det innebandy för dig då? Jag vet inte från början faktiskt. Jag tyckte det var roligast. Man kunde kombinera fler sporter på sommaren och vintern, kunde man köra flera. Hockeyn, då var det bara hockey liksom när man var ung. Så att då valde jag... Du mer för de sporter då? Spela golf på sommaren och sen basket höll jag på med på vintern och fotboll på sommaren. Fotbollen är ganska stor där också. Med syrianska och assyriska, så att jag höll på länge med det. Sen så gick flyttlasset, för att jag vet inte om Södertälje inte var nog bra innebandy, men du kan väl berätta lite. Du har ju varit i Tyresö bland annat och Norrköping och spela. Ja, Tyresö är ju Stockholm, så jag satt och pendlade dit från Södertälje, gjorde jag. Så att jag flyttade aldrig upp dit. Så flyttade jag dit när de gick upp i SSL, deras andra gången de gick upp. Så spelade jag där 2 år och sen kände jag när vi åkte ner Allsvenskan, så kände jag att jag ville testa något nytt. Och då ringde Åby och så hjälpte de mig med en helhetslösning. Så då tog jag mitt flyttlast och ville testa ett år. Och drog dit. Och sen så kom förfrågan för Karlstad här från då? Ja, sen kom den säsongen efter. Jag skulle egentligen flytta hem. Men då ringde Mippe och Dan och grabbarna och då kom jag ner och testade och trivdes jättebra, och då fanns det inget att tveka på. Nej, du har ju fått en plats bland de 4 viktigt backpar, du och Christian Persson. Då, vad säger du om själv om tiden här då? Spelmässigt? Ja, jag har utvecklats jättemycket spelmässigt och jag har fått jätteförtroende av Niklas som tränare. Och jag spelar nästan 2 hela årssäsongen med Christian Persson som sagt. Och trivs jättebra att spela med han, och vi får väl hoppas att det blir en fortsättning tillkommande säsong också med ihop. Du har ju spelat i SSL tidigare, om du jämför de lagen du har spelat i med det här laget, då, vad känner du då? Ja, vi hade ett jättebra lag första året i Tyresö. Då hade vi ju som sagt ena nyförvärvet Kevin Björkström, Daniel Gonzalez, Ferraresi som är i Varberg, så det hade vi ganska högt, men jämnheten på laget vi har här är större än vad jag haft de andra säsongerna i SSL. Så att det här är högre lägsta nivå tror jag på det här laget. Lyckas ju hänga kvar här då, och hade väl egentligen klart det var lite tungt efter jul mellan varven där, för det blir ju mycket tuffa matcher varje gång. Ja, det var mycket matcher som var avgörande där runt jul. Om vi skulle hänga på slutspel eller om vi skulle hamna i bottenträsket, så att... Men när det var klart sen där efter Granlo, fast vi torskade Granlo och inte gick till slutspel, så var det ändå en lättnad att man kunde känna liksom att vi har klarat oss kvar nu och nu kan vi faktiskt börja satsa lite och vi får en ärlig chans att bygga upp ett lag. För vi var klara så sent med kvalet året innan, så då var det kort tid för sportgruppen att jobba. Men så nu har de ju haft tid att jobba och nu har de ju rott i Halland, många bra nyförvärv tror jag. Men en del känner du sen tidigare också? Ja, ja, 2 stycken. Jag känner Kevin sen Tyresö-tiden när vi lirade där Björkström, uppe. Björkström, ja. Och sen Patrik Hallberg. Vi har ju spelat ihop i distriktslag och ungdomslag och Nykvarn tidigare i säsongen när vi var juniorer. Så att de 2 känner jag sen tidigare. Vad har du för tankar då inför den kommande säsongen här då? Nej, jag är jätteladdad och jag vill se hur långt vi kan gå med det här laget. Jag har stora förväntningar på oss när det kommer till vintern, att vi ska vara med och tampas. Ja, vad ska man sätta för de mål då, tycker du då? Det är svårt att säga ändå.
Det är mycket, många som har lämnat och många som har tillkommit utifrån. Så jag har jättedålig koll på schweizare och de utlandsspelarna. Så det är jättesvårt att sätta en ren målsättning. Men vi måste bättre än förra året, absolut. Det måste ju vara vår målsättning minst. Och själv då, har du några egna mål? Då? Du har ju haft, du är en av de viktiga pjäserna i laget nu, har varit de här, den tiden du har varit här. Känner du att det finns mer utveckling att ta också, eller? Ja, jag har en utveckling jag måste ta. Jag måste göra ett mål nästa år. Jag lyckades ju gå helt nollad förra året och är enda spelaren i laget. Så att det måste jag utveckla. Jag måste kunna göra ett mål i alla fall. Så trycka på lite offensiv varje år igen, som man gjorde förr i tiden. Du gjorde mycket mål när du var yngre? Ja, det blev en del. Och sen jag gjorde jag lite Åby. Men mer att samspelet ska funka med min backkollega är det som betyder så mycket för mig. Det, jag behöver inte göra poängen, men att samspelet fungerar med den man spelar med är viktigast. Du trivs i Karlstad? Ja, absolut. Det är jättefint och jättebra människor och staden är helt underbar. Klubben? Klubben är också människorna som jobbar ideellt oftast runt omkring. Det är hur bra som helst och det är de vi måste tacka efter varje säsong att det fungerar och så. Jonas Wiberg, stort lycka till i vinter nu. Tusen tack. Och till er andra här, ni följer oss väl på Glimt TV här och naturligtvis också på Instagram, Facebook, sociala medier. Ha det bra. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OKQ8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende.